Frågeord. Varför? Varför är du glad? Varför? Det är min födelsedag. Varför är han inte i skolan? Varför? Han är sjuk. Varför gäspar du? Varför? Jag är så trött. En gång till. Varför? Varför är du glad? Varför? Det är min födelsedag. Varför är han inte i skolan? Varför? Han är sjuk. Varför gäspar du? Varför? Jag är så trött. Varför är du glad? Varför? Det är min födelsedag. Varför är han inte i skolan? Varför? Han är sjuk. Varför gäspar du? Varför? Jag är så trött. Hej då! Hej då, ha så bra. Vi ses på nästa gång. Hej hej. Hej då! Hej. Hej!